Välkomna till Boa Zoo på Södermalm i Stockholm. Det är här vi har hittat våran stjärna. Nu ska vi träffa en expert som ska berätta för oss hur man bäst tar hand om musen. Häng med! Hur man tar hand om en mus. Man har den i en bur till att börja med. Ett akvarium eller en gallerbur med rätta måtten. Och man inreder den på ett roligt sätt tycker jag i alla fall. Mycket grejen kan sysselsätta sig med. Ett springhjul, ett hus att bo i, matskålar, vattenskålar, klätter, man kan ha små stegar, små rör som kan springa in. Det är bara fantasin som sätter gränser egentligen. Ja, det tycker jag att de är. Inte så jättetama, men det går från tama om man håller på mycket kanske. Men de är sociala, alltså de gillar sällskap och så. Det är en tamus. Ursprungligen från Kina. Ja, genom årens gång så har de kommit ända hit. De gillar lite allt möjligt. De är allätare. De äter lag och blandning. Men gärna kompletterar med grönsaker och frukt varje dag. Sen kan man ge dem lite kött. Lite animaliska produkter ibland. Yoghurt gillar de också. Lite allt möjligt. Man får prova sig fram. Ja, det tror jag.